Har du frågor för oss ungdomar som är uppväxta och bor här? Ja, det gör jag gärna. Då skulle jag vilja passa tillbaka frågan till er just när det gäller kanske skolan här ute. Hur har ni upplevt er skolgång här? Vad som har funkat och vad som skulle kunna funka bättre? Nu när ni kanske har lite perspektiv också på grundskolan inte minst. Jag tycker mer lärare som kan prata bra svenska. Mm. Det är jätteviktigt. Mm. För att så vi kan förstå dem bättre. Mm. Och mer resurser till skolorna i Järva. Mm. Bättre miljö. Mm. Ja, extra hjälp också. Jag hade svårt i grundskolan när jag fick hjälp av skolan som var lite konstigt. Och det fanns ingen läxhjälp här ute eller som hjälpte då mig med skolan liksom. Så extra lärare och speciallärare som funkar väldigt bra, för speciellt här ute som inte har det alls. Jag tycker jag låter roligt. Speciallärare vet vi är otroligt betydelsefullt. Jag har själv erfarenhet av ska jag säga, barn som har behov av ett extra stöd. Och ibland beskriver jag själv det där när man gick från ett vanligt klassrum till en speciallärare. Det var lite grann som att gå från division 1 till Champions League så att säga. Många som är specialiserade på liksom pedagogik och som är duktiga på att hjälpa barn som har det svårt kan göra enormt viktiga insatser. Mm.